intressant så måste ni som svarar svara som någon helt annan. Därför tänkte jag att du, Johan, du skulle vara Gunde Svan. Ja. Och Omid, du ska svara som Hollywoodfrun Gunilla Persson. Och så tänkte jag att du, vår kära gäst Peter, skulle få den stora äran att svara som Ronny från Ronny och Ragge. Åh, vad mysigt. I veckan fick vi höra att tusentals Swedbank-kunder lurats till att lämna ut sina kontouppgifter. Hur står det egentligen till med säkerheten på nätet? Gör du dina bankärenden på nätet, Gunde? Hörde du, jag använder inte pengar. Jag har som valuta använder alla mina guldmedaljer som jag haft i VM och OS och NM och DM. Och så har jag SM. Det använder jag så att betala med. Så jag behöver inte ha någon nätbank. Hör du vad jag säger? Ja, jag ska prata lite högre. Ja, det är dialekten där som är... Det är dialekten och jag kämpar hela tiden med att göra mig förstådd. Tack så mycket. Och Gunilla? Ja? Gör du dina bankärenden på nätet? Nej, jag litar inte på svenska banker. Jag har alla mina pengar i USA. De bankerna kan man lita på. Ja. Ja. Och sen har jag investerat pengar i en carekeeper åt min mamma. Men hon vill bara sitta on her butt and stare at my mother. Now you work. You work with my mother. Vad säger du, Ronny? Gör du dina bankärenden på nätet? Nej, jag gör det inte. Nej, jag gör fan inte. Alltså, nej. Du vet, hela den här grejen med nätet, fan. Det är jävla uncertainty. För att jag tycker det är weird när man sitter och fixar på tangenterna. Pilla på sig själv, det går an, men inte på tangenterna. Nej, jag tycker det är kul att gå till pöker i kassan. Bara tjena, lägga fram två spänn och så stoppar den in det. Och så flurt, ta tillbaka kontoutdraget. Då känns det att man, ett i man, två, rätt rik, fan. Gunilla, hur förvarar du dina pengar? Jag förvarar mina pengar i min dotter Erika. Bokstavligen. Hur menar du då? Ja, jag stoppar in dem i rumpan. De är säkra där. Jag känner igen det där, Jag stoppar in minst en 500-600 spänn i Raggets rumpa och de är kvar där. Men du, Raggan, har inte du en spargris där bak när du drar ner brallorna? Kan vi stoppa ner dem? Får man se på springan där då, man stoppar ner pengarna? Ja, vad fan, är du bög eller vad fan? Nej, men allvarligt då, jag försökte fan. Men de här brallorna är jävligt, det är så här moderna brallor. Sitter lite för tajt för fan. Men du måste kämpa när du stoppar ner brallorna. Du kan fan inte bara stå där och ge upp, eller hur? Får vi se någon springa? Ja, det har vi den! Det är det jag menar, det är viljan det handlar om. Ronny, vad skulle du aldrig köpa på nätet? Jag skulle inte köka en Ford på nätet. Nej. Fattar inte hur den skulle komma hem genom den där lilla kabeln? Nej, såklart. Tack. Tack själv. Gunilla. Ja, för fan, vad fin du är. Åh. Gunilla, vad skulle du aldrig köpa på nätet? Ja. Jag skulle aldrig köpa kärlek på nätet. Hyra, ja, men inte köpa. Och jag köpte en gång en katt på nätet, men när den kom så var den död. Så då lagade jag Erika en lasagne på den, och det kan man ju inte äta, så jag gav den till min mamma. Men den var jättegod faktiskt. Ja. Tusen tack, kära experter. Det är alltid ett sant nöje. Tack för avbrudet.